Nu är vi på det alpina VM:et. Ja, ni vet utgångsläget. Jag behöver inte säga någonting. Och som vi minns räckte detta till en klar seger och ett världsmästerskap i slalom. Där är ingen var iväg. Inte så fort nu från början. Håll dig i skinnet. Oh ja. Han åkte ganska fort där. Men där fick han ett visst stopp. Och nu börjar rytmen komma, va? Och nu har han tempo. Men akta dig så du inte kommer för långt fram på skidorna. 24.91 är den bästa. 900 delar bättre. Och nu har han avverkat den svåraste delen av banan. Och nu kör han fort. Vansinnigt fort kör han. Och där har jag honom på 39 sekunder precis. Och i mål på 47.98. Och då får Gross göra 47.98 plus 27. Han får göra 48 och 25. Nu tittar vi på storslalom. Som har gjort årets insats hittills för sin del i storslalom. Och så Ingemar. Som har fin tempo. Som satsar. Som har nu passerat den svåraste delen. Och som nu går ner i det något lugnare avsnittet. Och som driver på med sin fantastiska knäställning. Ger han hela tiden skidorna den fart de ska ha. Och snart är han framme i mellantiden. 58.10. Jämför också med 58.27 som är filmär. Efter 7, 80 och 9. Vad säger ni? Oj, inte för mycket nu. Nu är det tempo. Det är Ingemars körning. Hoppas han har tungan rätt i mun. Och att han nu visar att han är på nytt i att räkna med i den här branschen. Jag tror det håller. Ja visst höll det. Summa summarum två skidhistoriska VM-titlar.